Jag skulle vilja säga att det är en utbildning som hanterar att kunna arbeta med medieteknologi på ett strategiskt sätt. Det handlar om att vara med i processen och se vad har vi i bakgrunden i media som vi har utvecklat idag. Hur handskas vi med ny teknologi? Tidigare så har jag studerat en kandidat i produktionsledning media på Malmö högskola. När jag kom ut lite i arbetslivet efter kandidaten så ville jag ha lite mer kött på benen. Jag ville riktigt grotta ner mig i mediefältet och även ha lite mer verktyg för att kunna strategiskt faktiskt arbeta med medieprocessen och även ny medieteknologi. I min D-uppsats nu så sysslar jag med ett projekt hur man kan implementera teknologi i mindfulness. Det kommer bli en smart strumpa helt enkelt för att testa min hypotes om att teknologin faktiskt kan öka vår kroppskännedom. Och nu är det ju väldigt aktuellt med smarta kläder, teknologin har fått en annan form. Det är väldigt subtila grejer som vi inte behöver tänka på. Aktivitetsklockor, smarta glasögon. Det man kan bli är väl mediestrateg, men jag skulle vilja säga att det är ett väldigt relevant ämne. För media och teknologi är så pass stort i vår vardag. Och fler företag inser att det här är någonting som man faktiskt behöver strategiskt kunna arbeta med och kunna göra det mer greppbart. Vilket gör att möjligheterna är så pass stora och det är det jag tycker är roligt. Jag skulle helst se att jag kan jobba med företag som faktiskt är villiga att ligga i framkant kring sociala medier eller ny teknologi och våga utmana.